Nu står vi inför lite toning med ull. Jo, det är ju så här kardflor som vi använder. Och det är ju alltså ullen från fåren som har kammats och färgats och som blir som ett tunt sjok så här. Och utav det kan man göra fantastiska saker. Och ull, vet ni, det är ju superbra för väldigt många saker. Det värmer om det blir vått. Så ska man hålla sig varm på vintern är det bra. Sittunderlägg är de suveräna som. Grytunderlägg. De här är väldigt trevliga om man vill dekorera och liksom måla med ullen. Och då kan man ju göra massa roliga saker med ullen här. Och en del tycker det är otäckt med nålen. Men är man bara lite bestämd och tittar ordentligt så här så kan man göra ganska små saker. Så det här har jag haft till och med 3-åringar som har varit med. Ända till 95. Så det här är en rolig sak för många att göra. Bara börja. Inte tänka så mycket. Här är det gjort på tyg också. Och göra motiv så. Och då har vi ju en jättebra kursledare som gör suveräna fina saker med tuppar och hönor och tomtar och grejer. Det är bara liksom att lyssna och göra. Material, det finns ju här att köpa, så det är liksom inga problem. Man måste inte ha massa grejer. Har man grejer så tar man med sig det och så försöker man göra, använda det. Så man kan komma hit med sin nyfikenhet bara egentligen? Jajamensan, det kan man göra. Absolut. Hej, jag heter Ann-Sofie Alexander och jobbar på Studieförbundet Vuxenskolan. Jag är här på Sparven, textil och hantverk, och vi letar efter mer cirkelledare. Bland annat i makramé, knyppling, syd i folkdräkt. Så har du en bra idé om vad vi kan ha studiecirklar i, så har vi då deltagare. Hör av dig! Thank you.